4103 presenterar blodgrupperna för flickorna i en frekvenstabell där även medelpunktsvinklarna för sektorerna i ett cirkeldiagram finns med. Okej, okay? Ett cirkeldiagram. Vi ska presentera den. Okay. Avprickning ska vi börja med. Ska vi se om vi kan hitta flickor. Vänta. Ska jag kanske ha ett där. Bra. Jag kanske kan rita istället. Få en bättre färg. Det tar jag den. Okej. Så. Och sen vi har den har vi gjort. Och den en till. Nej, det var där. Och en till. Och sen vi har ett. Nej. Sen vi har ett där. Det har vi redan. Okej, så ett, två, tre. Okej. Där. Noll igen. A. Igen. Noll. Noll. Så det är två stycken. Så. Tredje är kolumn. Är det säkert? Noll. Noll. Okej. Okay. Flicka. Det är bara en flicka här. Och det är A. Vi har AB 1, 0 igen. Oj, det är redan 6 stycken. B, lika. Oj, det finns B. Sen A igen. Lika B. Lika 0. Klicka nu. Så tar sticken. Okej. Ska vi titta. Här är 4. 2. 1. 8. Så ska vi räkna också om det är 15. Det var 15. 4, 2, 1, 0. 1, 8. Relativ frekvens. Så jag räknar med min miniräknare. Så har jag 4 dividerat med 15. Och det blir med 100. Så har jag 26,7. 7. Sen har jag 2. Dividerat med 15. Multiplicerar med 100. För att vi får 13,13. Kommer jag skulle ha annat redan. 6,67. Så 8 är 2 gånger så är 53,4. Vi tar 8. 1,3. Okej. 53. Okej. Okay. Och hoppas jag att det är 100. Ska vi kolla om det är 100. Det som är bra med Excel. Man kan kolla direkt om det är 100. Genom att göra på det här sättet. Okej. Okay. Medelpunktsvinkel. Hur gör vi då? Kan vi göra 4 igen då. Dividerar med 15. 4. Dividerat med 15 kan ni göra i parentes. Och sen multiplicerar ni det med 360. Därför är det 360 grader på en ett varv. Så har vi 96. Ser ni där. Och nu ser ni också att den ändrar sig. 96. Halva på den är 48. Ettan. Jag ska bara kolla om det har jag gjort rätt med 2, 48 med 1,
24 naturligtvis. Och sen 8 då. 96 gånger 2, 192. Ska vi titta om det är rätt. 8. 192. Och naturligtvis ni kan göra på det här sättet också. Att ni ska räkna om det är 360. Så det är bra. 360 grader. Och B. Vi skulle presentera den i cirkeldiagram. Som ni ser nu, här är medelpunktsvinkeln. Gradskiva behöver ni. Men, om ni kan Excel så kan ni göra på det här sättet. Highlight heter den på engelska. Ja, det kommer jag inte på ordet nu just nu, förlåt. Och sen vi trycker in foga. Och så kommer ni där. Så kommer ni se direkt resultatet då. Att blodgruppet O är det största. Hur många procent är det? 192. 0 kanske heter det. För flickorna i den här observationen är det. Flickorna som har den. Vill ni ha mer djupgående arbete med Excel så kontakta mig. Jag kan göra mer här. Det finns mer men ni kan göra med Excel. Jag kan lite Excel också. Så ni ser här. Är det 27%. 53% som har 0. Den orangea är B. Så har vi 48 grader eller 13%. Sen har vi den 7%. Så.